Givetvis vill du minnas texten du läst. Att få informationen att fastna i det nästintill obegränsade långtidsminnet. Men först hamnar all information, det du ser, hör och läser, i arbetsminnet. För att informationen överhuvudtaget ska hamna i arbetsminnet så måste du rikta din uppmärksamhet mot informationen. Arbetsminnet spelar en avgörande roll för förståelsen av språket i både tal och skrift. När du läser använder du alltså det som kallas för arbetsminnet. Det är ett system i hjärnan som kan hålla kvar och hantera information som är nödvändig för att utföra komplicerade kognitiva uppgifter, som att läsa. Om du exempelvis läser en text om fossila bränslen används arbetsminnet för att komma ihåg vad som står i texten. För att det du läser sen ska bli meningsfullt används även arbetsminnet för att göra kopplingar till sånt du redan vet. Minnen du redan har. Ja, vad kul! Ja, jag vet. Det var jättekul. Du skulle varit där. Det var himla synd att du missade faktiskt. Ja, ja, men det förstår jag. Oj, nu måste jag sticka för jag ska till bibblan. Men vi ses lite senare då. Oh, du, skulle du kunna hämta en bok till mig då? Ja, såklart. Vad heter den? Schysst. Fornsibiriska teckningar med fokus på färg och form. Fornsibiriska teckningar med fokus på färg. Ska jag skriva ner det? Nej, nej, nej. Inga problem. Fixar jag. Hej då! Schysst, tack! Vänta, från kroatski. Vad i kvadrat? Det finns en gräns för hur mycket information som kan hållas i arbetsminnet och hanteras vid ett och samma tillfälle. Man brukar säga att arbetsminnet kan rymma ungefär 7 informationsenheter innan det är fullt. En del menar att det kanske till och med ser lite som 4 informationsenheter. Dessutom är arbetsminnet känsligt för distraktioner. Det vill säga att om du bryter din uppmärksamhet och riktar den mot något annat försvinner informationen från arbetsminnet. Så om du läser och har en mening i arbetsminnet och sen distraheras tappar du informationen och får börja om från början. Helst vill du ju inte bli störd utan istället få tid att låta informationen i arbetsminnet kodas in i långtidsminnet.